Jag ska bestämma kurvans eventuella nollställen samt maximi eller minimipunkt och jag ska kontrollera det här då sedan grafiskt. Jag ser här att jag har en positiv X2-term Det gör att jag har min glada gubbe, alltså jag har en minimipunkt Sådär! Så då vet jag att det är en minimipunkt jag söker efter. Det jag gör sedan det är att jag hittar mina nollställen. Det vill säga jag sätter den här funktionen lika med noll och räknar ut nollställena. x i kvadrat plus 4x plus 3 är lika med noll. Så då löser jag det här med hjälp av pq-formeln så x är lika med halva koefficienten för x med ombytt så det är minus 2 plus minus 2 i kvadrat som är 4 sedan minus 3 och det ska vara roten ur så då får jag x är lika med minus 2 plus minus 4 minus 3 det är 1 och roten ur 1 det är 1 så mina nollställen är då minus 3 och det andra nollstället det är då minus 1. Så då vet jag att det här är mina nollställen. Sådär. Sedan så har jag tagit fram min symmetrilinje här. Den får jag ju gratis när jag löser en andragradsekvation med hjälp av pq-formeln. Så då har vi min symmetrilinje och symmetrilinjen går alltid genom extrempunkten, alltid genom minimipunkten eller maximipunkten alltså. Så jag vet att x-koordinaten för min minimipunkt är alltså minus 2. Då kan jag ta fram y-koordinaten då genom att ta y är lika med och så sätter jag in minus 2 istället för x. Så har jag minus 2 i kvadrat plus 4 multiplicerat med minus 2 adderat med 3 minus 2 i kvadrat, det är 4 4 gånger minus 2, det är minus 8 plus 3 4 minus 8 är minus 4 minus 4 adderat med 3, det är minus 1 Så Då har jag y-koordinaten för min minimipunkt så då är jag redo att svara här då. Svar, då ska vi skriva då kurvans Nollställen är x1 lika med minus 3 och x2 lika med minus 1 Så där har vi nollställen och kurvan har en minimipunkt som har koordinaten. Och Då ska vi leta reda på x-koordinaten och det var ju samma som symmetrilinjen, minus 2. Och y-värdet hade vi fått fram där som minus 1.